Där inne Sandberg, där inne Möller. Och vilken räddning! Snälla röra. Han lockar den där. Han är ju vi har SM-slutspelets absolut mest häftiga räddning från Emil Larmi. Och är det inte stående ovationer i Växjö för det här, då kommer ni inte att få se det. Oj, oj, oj. Ja. Där sätter Skellefteå ut ett grymt spel. Precis som du säger, Lasse, så börjar spelarna bli lite trötta, framförallt i Växjö. Missar Sandberg, skott från sidan. Det där vill jag se från bakom, alltså kameran bakom också. Har han verkligen puckat? Titta här, ligger trycket mot stolpen, missar där. Trycker med vänsterbenet, tar den med insidan, stöten! Lasse, oj, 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 släpp en klubba. Han plockar den med insidan, stöten efter att släppa klubban. En klassisk räddning i ett SM-finalspel skulle jag påstå. Enstaka sekunder kvar av perioden, sen släpper det till. Här är chansen, och där har vi 1-0 Växjö. Robert Rosén, vilken fullständigt briljant passning. Och titta på den klockan. Detta målet. Det är 6 sekunder kvar av den andra perioden. Från Robert Rosén sänder Växjö till ledning i matchen. Detta målet, Niklas, är av oerhört betydelse. Ja, och extremt. Och det är kommer lite grann eftersom Skellefteå haft en bra period, så kommer det oväntat. Glenn Gustafsson skickar den på mål. Martin Lundberg, och man chansar. Och de går ifrån sina markeringar på mål där. Var en backhandboy för SM-guld, Växjö Lakers. Passning Erik Josefsson. Nej, de är först på den där Ludvig Nilsson. Och han stoppade i trean. Hans första SM-finalmål också. Men vi gör så sista 10 sekunderna. Vi låter publiken ta Växjö Lakers till klubbens fjärde SM-guld. Vi gratulerar Växjö till att vara Sveriges bästa ishockeyförening. Samtidigt som Modo har tagit en timeout. Lakers. Den svenska ishockeyn. Vi sa det redan efter SM-guldet för 2 år sedan. Och nu är det alltså fjärde inteckningen i svensk mästerskap. Och du har Jörgen Jönsson hos dig, Niklas. Jörgen, stort grattis. Bäst i Sverige. Jättegrattis. Ja, tack så hemskt mycket. Fantastiskt. Vilken säsong. Ni vinner serien. Ni vinner SM-guld. Rakt igenom. Berätta lite grann om framgångsfaktorer och lite kort om resan. Det har varit fantastiskt såklart, ett härligt gäng, jävla härlig coaching staff, grymt lag att jobba med, det har varit sånt jävla fokus och grymt bra. Om du backar tillbaka till allting som du har varit med om och framförallt har vunnit som assisterande tränare, vad är skillnaden att vinna som huvudansvarig tillsammans med det här gänget? Nej, det är ingen skillnad, det är precis jäkla lika kul varje gång. Det är ett nytt lag, ett nytt gäng. Varje resa har en speciell touch och det här har varit speciellt, verkligen. Och vi då så på sidan om, vad är framgångsfaktorn? Vad är hemligheten med Växjö som har blivit sån dynasti i svensk hockey som man vinner gång på gång på gång? Ja, men jag tänker det är kontinuitet, en bra sportchef, ett bra lag, härlig atmosfär, det är otroligt häftigt.
Du, grattis till klubbens fjärde SM-guld och ditt tolfte guld. Stort grattis, Jörgen. Tack så hemskt mycket. Stort grattis. Tack så jättemycket. Tack. Jag sa det till dig precis innan vi kom in i sändningarna. Först och främst, du spelar i Modo, du spelar Gnag, en bra resa. Nu står du där med fyra SM-guld. Berätta lite om det här SM-guldet. Framgångsfaktor med det. Ja, nej, men det är ju, vi har varit inne på det hela säsongen. Det är ju vår struktur, vårt system. Alla, vi vet att det har funkat genom alla år. Det har både byggts på och vidareutvecklats. Vi är bra på att få ihop gruppen, att köpa in på det och verkligen följa det fullt ut. Det är det som följer avgörande idag med. Och vi har varit bra där hela säsongen, så att, otroligt skönt. Om du tar första, andra, tredje och fjärde gulden och jämför de här rackarna, resan med det här gänget. Då, vad är likheterna, vad är skillnaden, vad är känslan? Känslan är alltid detsamma, det är otroligt skönt. Man sliter en hel säsong och man, det är värt jobbet när man väl får stå där. Det har varit tufft många gånger, man har fått slita och det har gått emot och allt sånt där. Men när man väl står där och vunnit så är det värt allt slit. Och likheten är ju att en fantastisk grupp. Jag tycker det är varje år. Det är faktiskt jävligt imponerande hur det hela tiden går att få ihop gruppen så bra. Alla köper in på systemet som jag har sagt 100 gånger. Och de bästa spelar bäst. Larmy gör tokräddningar och du pillar in målet. Nej, men det är klart att man behöver folk som mycket tillfälligheter, men som kliver fram och gör det. Larmy har ju varit, han var grym under hela serien, men i slutspelet har han ju varit magisk. Han har ju haft två säsongens räddningar bara i finalserien, så att det går inte att säga annat. Han är en otrolig trygghet där bak. Robert Hussein, fjärde SM-guldet. Stort grattis. Tack.